Ja, sjuan, låt nummer sju. Fan, jag har inte hört den på jävligt länge. Har du den eller? Har du låt nummer sju? Ja, eventuellt. Vad roligt. Det var bara en massa turer. Alltid någon som kan ringa. Ska de med eller? Ja, men de är rutinerade. Det är så. Den åker. Nej, jag tänkte mest om de vill handla. Men stänger de tre grejer, jag vet. Så då är det fyra timmar, det hinner vi. Stänger de två skiter det sig direkt. Är det den, den eller den? Ja, jag vet. Det är på den sidan. Eller där kanske. Det är tre. Ja, då hinner vi till bolaget. Vi kommer köra raka vägen till Linköping, plocka upp en person. Jag kommer bara släppa in den personen, sen kör vi raka vägen därifrån till Jönköping för att vi vill hinna till bolaget som stänger klockan tre. Kan man betala för en spya i förskott till ett par? Nej, ah, det funkar bra. Får jag sitta där? Då måste vi men då, då flyttar vi bara bagsen dit. Ja, precis. Sitter bra eller? Ja, det sitter bra. Och säg till om det är något fel. Ja, det där var... Okej, kan du göra det? Axel ska sova. Jag har wristband också. Har du det? Ja, du vill ha så. Ja, jag har ingen penna dock. Den går jag på. Vad är det för inriktning på quizet med jag? Och då går vi igenom dem bakifrån som vanligt. På en absolut hedrande sista plats med 3 poäng. Skit i stan, Gullmarsblå. Ja då! Sen, jag tar en bubbel. Då får pugilisterna får en kir. Och skit i stan, Gullmarsblå. Det blir då Albin. Härligt. Gå på till. Det klarar inte jag själv. Nej, det har jag inte. Det är ett jobb. Men Johnny, var är vi nu någonstans? Halmstad! Vad fan ska vi göra här? Vi ska ut och äta och supa och bete oss som lokala stockholmare. Och tala om för dem att de ska... Sticka från stan? Nej, men de ska... Johnny har laddat upp med den här. Ja, vi ska tala om för dem att nu när Stockholm är här så ska de visa sin vördnad och... Men faktum är att det är sant. Ja, det är det. Det är ju så. Stockholmare kommer till stan och ska de bara... Kan få leva med att han däckar. Vad finns det? Jag hörde att hela ultrasgänget klev in på någon bar, la fram typ 13 000. Jo, och så det var ju där vi var. Det var B&B, det var där vi var. Så hade de såhär inhägnat område, alltså typ. Ja. Ja, det var väldigt säktigt. Så ni tömde baren? Säkert. Men de gjorde det, vi gjorde inte. Ja, här får jag släppa på sen av någon glömsk alkoholist. Söderstadion. Det är min lokalgrupp. Men vadå, vart är det? Vad är din lokalgrupp? Jag vet inte. Jag ser honom inte. Du vet att Alkir i Halmstad är slut. Är det? Och att jag fick en utskällning i Jönköping för att jag borde ha förvarnat Systembolaget att de skulle köpa in mer kir. För Alkir där tog slut också. Jag vill inte fråga. Bra! Mycket bra.
Visst. Håller du eller? Du är fin reklampelare. Jag gillar vad du har gjort. Mycket bra. Varm och kall. Vad är den? Kall! Jag menar. Det. Plåta flimmen som har en fitta. Tja, ni supportar till Halmstad. Ja. Och ni ska på dagens match. Ja. Vad tror ni, hur tror ni dagens match kommer vara? Halmstad, vi vinner, men vi är på Okej. Jag tror vi tror. Hur har det varit den här helgen i Halmstad? Har det varit mycket Hammarbyar här? Nej, vi har spelat cup så vi har inte sett så mycket. Okej. Okay. Hur stor brukar Halmstads klack vara? Hur många brukar? Jätteliten. Ja. Men brukar det vara någon som sjunger och typ har en trumma och viftar flaggor? Det är lite sånt? Ja. Okej. Okay. Ja, vi ses på dagens match då. Ja. Hejdå. Tack. Hejdå. Hej. Och så sjunger vi. Hej! Hey, say cheese. Då måste man ha den borta kanske. Så här på hemmaplan känns det enklare. Det är enklare, men det är klart så som vi borta premiären är tufft, men han har mycket folk med så här också. Så. Men det är på klart lag och så det är där vi ska vara bättre. Oh!
Halmstad idag. Ja. Rätt stort följe. Ja, mycket folk. Och de har också varit duktiga med att bygga upp podium, men du är inte helt nöjd med hur de har gjort det? Nej, alltså jag är jätteglad över att de har byggt upp precis som de gjorde i Jönköping. Det är sjukt bra för mig. Jag kommer upp och jag kan röra på mig. Men de skulle ju ha gjort en i mitten istället för två på kanterna. Nu hamnar jag lite väl åt sidan, så jag kommer inte riktigt åt och hörs för de som är längst bort på kanten, som är ganska sega tycker jag i alla fall. Ni åkte ner idag? Ja, åkte idag. Men många åkte ner igår och i fredags och har kört hela helgen. Ja, lite spännande uppställning nu också med Hans Bjär som får spela från start och Tranberg som kommer bli utlånad. Kul att se att de vågar köra på de unga nu. Ja, absolut. Men det är hög tid att spela Tranberg nu när han ska bli utlånad också. Det är... Ja. Det är så, fan, lite tråkigt där att vi inte har några att sjunga mot. Det är klapp publik här. Ja, men det är ju så i den här jävla serien Superettan. Jag är så trött på den här serien nu, så det finns inte. Det var ju inga rivaler, ingenting att sjunga mot överhuvudtaget. Och får de ihop några supportrar så är de 10-20 man liksom. Det finns ju ingen rivalitet, ingen känsla i den här serien alls. Det är vi bara en som trummar på och, ja, sen är resten bara skit. Tyvärr. Så enkelt är det. Man längtar ju till Allsvenskan. Det är ingenting att sticka under stolen med. Det var ändå skönt att vi fick igång lite växeldanser mellan läktarna. Så det var riktigt skönt. Och då vaknade ju hela kortsidan också och körde unisont mot långsidan. Nu är det här i och för sig Halmstad borta på en söndag på sommaren, semester. Det här är väl årets resa för många Bajer antar jag. Men det här bevisar ju bara hur bra vi i Bajen har varit. Både supporterna när det gäller bortamatcher och draget och gå på matcher. Det är, så är det ju. Det är väl inte många lag som kan få igång växeldanser på bortaplan på det här sättet som vi får. Tack. Tack. Du också ska. Jag är inte klar med ryggen. Den är fet. Den är mer än fet. Du spöjer mig alltså. Nej, ruskigt snyggt. Vad är planen och hur har du tänkt fortsättningen? Det blir söderut neråt. Ja, vi skulle göra söderut också. Det blir en gren här där Gullmars kommer. Gullmars och så möts tunnelbanelinjerna. Det är väl tanken i alla fall. Och sen så eventuellt så blir det lite av Roslagen här. Jävlar! Du spöjer mig. Ja, det här är fet där med. Ja, nej men alltså. Nej, jag spöjer. Vart har du gjort den? King Carlos. Hello?
Bowling på nu 13 och gästerna. Matchförste är Bill. Fan! Till nästa hemmamatch som är onsdagen den 22 augusti klockan 19. Jag möter HBK Umeå FC. Välkomna då. It was a hard fought match. You know, but in the end we have to, it's all about results, you know, and to give up a goal like that on a corner kick, you know, we knew that was definitely a strength of theirs. We knew how they do it from that side, and you know, it's disappointing. And I told the guys, you know, I'm disappointed for them, because I think that they worked extremely hard. They worked enough to get something out of that game, and we didn't do that. And that to me is you know, troublesome. You got to play Hansi Bjerg from the start. Yes. He's been moving up the ladder pretty fast now. Yes. And how do you think he managed this game? He was a handful. You know, I thought he worked hard. He was dangerous, he was aggressive. For his first game, I think he deserves a lot of credit. And it's a testament to him and what type of person he is and what type of competitor he is. Because he just went out there and was competing, and that's great to see. He's 18 years old, his first professional game from the start. And, you know, good performance in my eyes. The starting formation today looked more like 4-4-2. Would you agree? That was more of a 4-4-2. Due to personnel issues, you know, we've played more like a 4-4-2. It was intended that Michael Rennell come behind the forward sometimes into that space in the midfield. I thought in the first half he did an outstanding job of doing that. So you're not looking to move towards 4-4-2? I would say we're looking to win games. That's what we're looking to do. Jag ska inte säga att vi kan alla. Ska se på dem och säga att jag kan. Det är en gång när jag var. Och att hon jag tror han hoppade ur. Vad sa du? Jag tror att han hoppade ur. Han hoppade ur. Ja, men det kanske han ska vänta med där borta. Kanske. Det åkte jag av. Ja. Resan är över. Maskerad är över. Årets maskeradresa. Årets bästa. Årets hittills bästa maskeradresa.
kort sammanfattning. Två dagar bort i Halmstad. Två dagars resa. Hur känns det? Eller hur känns det? Det känns som man har varit i en annan värld. Men ja. Trevlig stad. Mycket trevliga människor. Relativt trevlig polis. Även fast hon tog att dricka. As. Skulle du göra om det? Det är klart jag skulle. Du rekommenderar folk att åka med Bayern fans på två dagars resor? Åk med Bayern fans två dagars resor. Definitivt. Tiden flyger förbi. Vi ska se, nu ska jag köpa SL-kort här. Kör.